kaffet i person, alla tre. Hoppsan! Vi tar kaffet i person, alla tre. Jaha, då saknas här en stol. Stol hitåt! Ja, vem försöker jag lura? Det är för höger bövel än jag som är betjänt. Vi har ett för litet växthus. Jag är snart framme. Kaffet är serverat. Nej, mor, jag tänker inte ligga i gästrummet på den där tunna madrassen. Ja, de där grälla gamla tapeterna känns ju som de var från 1911. Ja, jag är van vid en högre standard nu. Jag bor faktiskt i Stockholm. Man får vara nöjd med det lilla, sa pigan som satte sig på nappen. Måste mor göra sig lustig hela tiden? Det är ingen förmåga du har ärvt. Nej, men vi tyckte bara att jag kunde försöka göra det lite roligare för mig själv. Eller hur, Johanna? Ja, det tyckte vi. Mor har inte haft det så roligt den senaste tiden. Så vi tänkte att det kunde pigga upp med lite lustigheter. Mm. Ja, man får ju inte roligare än man gör sig, sa bonden och hällde resinolja på sin gröt. Bra, mor. Jättekul. Och tack. Nej, mor, det var inte roligt. Ja, men Rut är väl ändå lite roligt att komma hem. Ja, är det inte lite roligt att komma hem? Ja, mitt hem är Stockholm. Tack gode Gud för det. Ja, och som här ser det ut, va? Ja, fasaden behöver renoveras. Och det fina gamla växthuset är använt som förråd. Ja. Tänk att båda mina döttrar kommer hem och hälsar på. Ja, jag säger som bergsklättran. Detta är ju toppen. Va? Vadå, båda hälsar på? Johanna bor ju här hemma. Ja, lillan gör ju det. Ja, jag gör ju det. Lillan, hon är 35 år. Ja, du överdriver. Hon fyller om en vecka. Ja, hon är faktiskt äldre än jag. Ja, men hon trivs ju så bra hemma. Ja, jag trivs ju så bra hemma. Kan inte ens prata för sig själv. Jo, då det kan hon visst. Det här du, det kan hon visst. Alf, vad är det här för kaffe? Kaffe? Ja, det kan man säga. Det är inte så starkt. Nej. Inte så varmt. Ja, det är vatten. Jaha, då undrar jag hur krukväxterna mår nu. Det är inte första gången Alf förväxlar något. Nej, nej. Värst var det nog när vi hittade dasspapper i fruktskålen. Nej, men uff. Ja, vi hade bara ananas hemma. Jag kunde inte gå ordentligt på en hel vecka. Ordna kaffe nu. Jaha, ska det vara något annat? Nej. Jag får inte fresta med en ananas. Nej, men och Alf, jag säger som nunnan, ge mig en munk. Hoppsan! Då kanske vi ska öppna klosterlikören. Tänk att Alf är lika oduglig som när jag bodde hemma. Att han inte har utvecklats på 10 år. Ni ger väl honom ingen lön, hoppas jag. Jo, men det är väl klart att han får lön. Ni bara slösar! Ja, det är tur att far var rik.
Rut tänker bara på pengar. Ja, och när det gäller far så är det inget att tänka på för din del. En styvdotter ärver nämligen inget. Nej, hörni flickor, vad måste ni kivas en dag som denna? Nej, men hörni, nu tycker jag att vi ska umgås och ha det lite trevligt. Ja, nej mor, jag tar det tidiga tåget hem imorgon till Stockholm. Ja, vi har mycket att göra på grammofonbolaget i Stockholm. Varför måste du jaga dit? För sista gången. Jag är sekreterare på Stockholms grammofonbolag i Stockholm. Och vi ska släppa en ny skiva med Sean Claesson. Så jag måste dricka champagne i Stockholm. Rut, Sean Claesson. Vad är det mot Carsten Kumlin? Det är en riktig charmör det. Nej men Johanna, har du berättat förut om ditt nya arbete? Jag har ett nytt arbete. På dansbanan. Och Johanna har nästan träffat Carsten Kumlin. Jag har nästan träffat Carsten Kumlin. Åh, det är en riktig charmör. Jag bara älskar Carsten Kumlin. Ja, men vänta lite nu. Nästan träffat. Ja, han uppträdde där igår. Men då jobbade inte jag. Men hade jag jobbat så hade jag kanske träffat honom. Så jag har nästan träffat honom. Mm. Och han är i stan och uppträder i 3 dagar. Och imorgon ska vi gå och titta på honom. Ja, jag har träffat Carsten Kumlin i Stockholm. Ja, vi känner varandra mycket väl. Vi nickade åt varandra på vårt Stockholmskontor i Stockholm. Kom Johanna. Så. Så ja. Åh. Och vad det är skönt att vara tillsammans. Som den schizofrene sa. Den var bra. Mina damer. Åh, vilken sammanträffande. Där kommer pastorn och här står jag med en munk. Stig på. Stigberg. Stig på, Stigberg. Alf, be pastorn slå sig ner här i Bersån. Bestigberg i Bersån. Ja, jag får tacka goa pastorn för den fina begravningen idag. Ja, och tack för att han tar sig tid. Men det är ju en självklarhet en dag som denna. Ja. Men varsågod och slå sig ner. Ja, innan jag sätter mig till bords så kanske det skulle vara på sin plats med ett par Guds ord. Detta är ju trots allt en sorgens dag. Inte minst för Elsa som har mist sin make. Men även för Rut som har mist sin far. Johanna som har mist sin styvfar. Men också för Alf som har mist sin husse. Valfrid kommer att vara mycket saknad. Walter. Förlåt. Ja, han hette Walter. Ja. Eller saknad. Saknad, han var ju inte hemma så mycket de sista månaderna. Åren, han var ju inte hemma. Men han var i alla fall en älskvärd make. Eller älskvärd och älskvärd. Han älskade i alla fall sin fru. Ja, det gjorde han nog med sina sekreterare. Walter älskade sin familj mer än allt annat. Ja, förutom spel, resor, poker, fester, hästar, grus, gräs, persienner och framförallt sprit. Nej, men alls. Jag har väl inte påstå att han drack särskilt mycket. Nej, men hade vi kremerat honom så hade han brunnit i 14 dagar. Han hade i alla fall ett gott hjärta. Han hade i alla fall ett hjärta. Annars hade han ju inte levat. Nej, och det gör han ju inte. Vila i frid, Valfrid Lindemann. Walter Liljefoss. Ja, just det. Jag tycker vi slutar där. Halleluja, och så vidare. Jag tog med lite blomster från oss på pastoratet. Ja, och det... Det är riddat. Sparande tål inte jag. Stackars mor.
Hennes man är död och hon får blomster hon inte tål. Ja, man kunde tro att det är Walter som har skickat dem. Nu måste vi ändå försöka se det hela från den ljusa sidan. Jag menar, nu kan det näppeligen bli värre. Ja, så vitt han inte hamnar i helvetet förstås. Oh! Stoljävel! Amen. Hoppsan, ska pastorn ner och hälsa på Walter? Förlåt, förlåt pastorn. Skulle det smaka med lite kaffe? Det vore mäkta angenämt. Alf, kaffe. Ja tack, det vore gott. Till pastorn. Ja. Önskar pastorn ha sitt kaffe här uppe hos oss? Eller vill han att jag serverar det där nere? Hjälp mig upp. Ja. Jag tänkte, önskas det konjak till kaffe? Ja. Tyst, Alf. Pastorn dricker väl ingenting? Att dricka det är en oförlåtlig synd. När kommer den där advokaten? Så vi får ordna upp testamentet. Ja, nu ska vi inte hasta. Sorgen måste ha sin tid. Alf, vad var det för konjak? Du hörde ut vad pastorn sa. Sorgen måste ha sin tid. Nu tycker jag vi har sörjt färdigt. Ja. Nu tycker jag att vi umgås och har det lite trevligt och lägger detta bakom oss. Jag tycker också att vi ska umgås med varandra bakifrån. Kan vi inte bara ta vara på varandra, som kannibalerna sa? Det räcker inte mer. Hon är så lik sin far. Ja. Hon skrämmer mig med. Jag bryr mig faktiskt inte om det där testamentet. Bryr mig inte heller om det där testamentet. Måste du alltid upprepa allt jag säger? Upprepa allt mor säger. Johanna, du är som ett eko. Eko? Eko? Johanna! Alltså, du måste ta lite egna initiativ. Ta för dig utav livet. Utforska världen. Vem är jag? Och vad är meningen med livet? Har du inga frågor du vill ha svar på? Nej. Jo! Vad blir det till kvällsmat? Johanna, du måste tänka större. Vet du, jag har kommit underfund med att jag måste ta tag i mitt liv. Jag har levt instängd, nedtryckt, ensam, sexuellt outnyttjad. Vet du vad? Från och med idag så ska jag börja ett nytt liv. Jag med. Jag ska sluta upprepa allt mor säger. Vet du, från och med idag så ska jag börja ett nytt liv. Jag ska ta igen allt jag har missat. Och jag ska börja från början. Vet du Johanna, när jag var barn till exempel, jag vågade aldrig göra några bussträck. Det ska jag göra nu. Hjälper du mig? Ja. Jag säger så satan. Nu jävlar ska det busas. Men vilket busstreck ska man börja med? Och det finns ju mängder. Johanna, du får hjälpa mig. Jag kommer inte på ett enda. Ska jag? Har du något om du... Svårt. Ja. Vi kan... imma igen Alfs glasögon! Ja. Nej, Alf har inga glasögon. Nej, men jag tänkte man kunde börja lite försiktigt. Försiktigt? Nej, det ska vi nog inte alls. Nej, det där med Alf är bra, Johanna. Men det måste vara någonting som är lite värre. Som är på gränsen till åtalbart. Vad tog du vägen? Herregud.
Får du inte dricka kaffe med pastorn? Jo, pastorn är ju här. Herregud, jag hade så roligt så jag glömde att det är begravning. Så roligt så jag glömde det var begravning. Johanna! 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 Oh. Det var ingen mat i skålen. Jag har hittat testamentet. Ja, ska vi se om du lämnat något efter dig? Din gamle filtratt. Ja, jag glömde ju stolen. Ja, jag har allt och gott, säger jag. Var utverkar glad. Ja, stör det Alf? Lite ovant bara. Passa sig så jag inte täpper igen truten på honom. Och där var hon som vanligt igen. Vad har du gjort med gardinen? Ursäkta? Gardinen! Jag tittar, det är någon som har rivit ner gardinen! Mm, det är väl någon tankspridd korkskalle som inte har en aning om vad den håller på med. Nej, jag tror inte att det var ni. Jag tror att det var jag. Se nu till att få upp gardinen. Jag så vill jag att Alf ordnar till på mitt rum. Det ser gräsligt ut. Och en kopp kaffe hade varit gott. Jaha, ska det vara någonting till? Får jag fresta med en liten taggig exotisk frukt? Åh, latmask. Så, då ska vi se. Ja, jag har älskat far i alla år. Bara det inte varit förgäves. Walter Liljefors testamente. Kära familj, min älskade fru Elsa och min enda dotter Rut. När ni läser detta är jag död och jag har bränt hela min förmögenhet på poker. Va? Så det enda som återstår är huset som är värderat till... Ja, men det var inte dåligt, va? Nej, men det är ju en hel förmögenhet. Min vilja är att Elsa bor kvar i huset. Jaha. Så mor får huset. Det kunde man väl tänka sig. Snåljåp! Men om hon sviker mig och gifter sig med någon annan, då ska hon ut ur huset. Som då tillfaller min enda dotter Rut. Ja! Åh! Får jag huset så ska jag sälja det. Så jag har råd med en ännu finare Stockholmsvåning. I Stockholm. Det enda jag behöver göra är att hitta en man åt mor. Håll i hatten! Här kommer jag med kaffe. Ja, var är det då? På brickan. Var är brickan då? Ja, vad fan är brickan? Den är nog borta. Det enda jag kommer ihåg är att jag ställde kaffet i salongen och så gick jag ut hit. Ja, men då står det väl i salongen då? Ja, pastor Elsa och Johanna lyssnar på grammofon. Ja, de lyssnar på Karsten Kumlin. Karsten Kumlin? Nej, men det blir perfekt. Åh, tackar! Karsten Kumlin är ju stan. Jaha, nej, jag måste ner till stan i ett mycket angeläget ärende. Medan Alf hämtar kaffe, hänger upp gardinen, gör i ordning i mitt rum och lagar stolen. Lycka till. Ja, det är inga problem. Jag hämtar gardinen, lagar kaffet och hänger upp stolen på Ruts rum. Ja, det är mycket nu. Fyra saker att hålla reda på, det är fyra saker mer än vad jag klarar av. Fyra? Ja, jag håller ju på att glömma det viktigaste. Nu tar vi det i tur och ordning. En sån skulle ni ha i stugorna. Sådär ja, okej. Åh ja. Snapsvisa.
Jag tänkte jag skulle framföra en liten snapsvisa här idag. Melodin den har jag lånat, men texten är helt min egen. Har just denna gitarren inga strängar? Vända på den. Okej, ja. Skojigt. Snapsvisa. Jaha, här krökas det, mitt på ljuset dagen. Det är rätt, det är mina takter. Inte för att jag har krökat någonting idag, även om jag skulle vilja. Eller jag har krökat och krökat, bara får man se. Folk har tagit sin liten jäkel, men han var så liten som man kan kalla honom för krök. Inte en större glas till supen. Jag säljer billigt, ska vi säga, 7 öre. Nej, jag tyckte det var lite dyrt, ja. Jag kan sträcka mig till 5 öre, men jag går inte med 4 öre, för jag själv köpte den för 3 öre, ska vi säga 2 öre. Du var med en jävel på att pruta. Här får man inte en syr i vädret. Jag är knalle. Jag handlar och säljer och säljer och köper och köper och kränger och kränger och donar och donar och fixar. Så ska man göra annat med man är ju människa. Man ska ju dricka och pissa och äta och skita och helst inte blanda ihop det. Men det här blir stort ändå, nu får jag glas med mig. Det kommer jag få för en stund sen, men för gud, men det först just nu. Vad är det för skit som ligger där och skräpar? Det är en stol. Ja, ni kanske vill köpa den. Köpa? Vad ska jag med tucken och skit till? Den är ihopfällbar. Ihopfällbar? Säger du det? Ja, det ser jag nu, ja. Den får du säkert 2 öre för. Då gör vi så här. Att jag bjuder 1 öre. Då säger jag 5. 5 öre? Taget. Det är oerhört billigt för en ihopfällbar stol. Ja, den är ihopfällbar. Ja, visst. Men den är inte uppfällbar. Har du lurat mig? Ja. Skål. Det var bra gjort! Du har förstått hur detta går till. Det var inte dåligt. Ja, jag heter Allan Hägg och är knalle. Kallas för Knallan! Sveriges bästa försäljare. Jaha, jag heter Alf och kallas det. Jaha, så du kallas det? Nej, Alf, jag heter det. Jaha, du heter det, man kallas Alf. Ja. Vad gör du här? Jag letar efter pastorn, jag sa att han cyklar hit. Har du sett honom här någonstans? Ja, han sitter i salongen. Salongen? Ja, det gäller herren i huset. Alltså, han är i salongen? Nej, han är död. Vad säger du? Är pastorn död? Hur ska han nu få betalt? Nej, alltså han som bodde här innan. Det är han som är död. Han som bodde här innan? Innan pastorn kom. Ja, nu! Nu förstår vi. Och så rädd jag blev där en stund. Ja, och så pastorn har flyttat hit. Där ser man. Ja, prästagården var ju ett riktigt ruckel. När det regnade så regnade det inte bara in genom taket utan ut genom väggarna med. Ja, men det här kallar jag en riktig prästagård. Fantastiskt. Det. Jag säger till gubbat lasta och lasset. Och ser du pastorn så säger till honom att jag vill ha betalt. Det var en otrolig fan till att pladdra. Han skulle nog kunna lyfta skrot med tungan. Ja, då ska vi se vad var det jag höll på med. Icke en susning. Vad sa han, tror? Vad var det som hände?
Johanna! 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 Du kan inte komma hit, har jag ju sagt. Ja, det är väl ingen som känner igen mig här. Mor kanske? Ja, hon kommer inte ihåg mig. Jag vill inte riskera något. Förlåt Johanna, jag ska gå. Jag ville bara säga att det var ingen mat i skålen. Men herregud, har jag glömt maten? Det är så jäktigt här idag. Pastorn är här. Och Rut. Din halvsyster? Ja. Citronen? Ja. Hon är lika sur som vanligt. Dessutom håller mor på att leva bus. Hon vill att vi ska klippa av Alfs nattlinne på mitten så att hans... så att det blir kortare. Varför bär du runt på den trasiga stolen? Det var någon som lurade av mig mina sista två ören. Den är hopfällbar. Aha, ja, fäll upp den då så hämtar jag lite mat. Jaha, nu har vi lastat oss och nu vill jag ha betalt. Hallå? Hallå? Vad märker du? Ursäkta mig, har ni sett pastor? Vad har du gjort med stolen? Va? Den är ju hel! Ja. Ja, men är den hel så kan jag ju få mer betalt för den. Då har ju du lurat mig istället för tvärtom. Ja, det är långt. Det är löst för dig, så jag köper tillbaka den. Du får ett öre. Jag gav er två öre. Jag hatar människor med bra minne. Vet du vad man kallar den som alltid ljuger? Försäljare. Vet du vad man kallar den som alltid talar sanning? En jubbig fan. Den är bra, den är riktigt bra den. Ja, du får väl två öre då. Jag vill ha sju öre. Aldrig under några omständigheter att jag skulle betala 7 öre för den skiten, aldrig i livet. Ja, här slipp då. 7 öre, får bli 7 öre då. Jag undrar mig. Jävlar, vad fan. Det är en hel del. Har du hört den nu? Om han som fastnade med Petter Niklas i fotogenlampa. Nej, hade du inte gjort. Oh. Tack snälla, Johanna. Jag litar på. Texas, skynda mig. Kom igen, Johanna. Johanna, vad tog du vägen? Pastorn är ju hem. Vad ska du göra med den maten? Jag ska mata. Mata? En igelkott. Måste jag folla gardinen? Ja. Alf, Johanna matar en igelkott. Det är väl så passligt nu när vi har slut på tandpetare. Du vet, ett igelkott har kött och potatis. Ja. Och vad har du där? Ingenting. Det är ju tårta. Ja. Tårta? Det får ju inte ens jag. Det kan väl vara gott med lite schwarzwald på maten. Dricker igelkotta kaffe? Ja. Så han blir pigg. Han har väl piggar så det räcker. Ja. Ni förstår ju ingenting. Han har haft det riktigt svårt här i livet. Aldrig fått någon mat och växt upp fattigt och fått slita som ett djur. Han är väl ett djur? Medan andra rika, snobbiga igelkottar stampar på honom. Fy fan! Bra, Johanna! Du svor!
Och jag visste väl att det var lite stake i dig. Jaha, så man ska svära för att få stake. Fan! Jag tror det fungerar. Kom nu, Johanna. Nu måste vi gå in till pastorn. Han är ju här för att hjälpa oss med sorgen. Varför mor verkar jätteledsen? Ja, alltså... Du förstår, Johanna, att förr så bestämde föräldrarna vem man skulle äkta. Ja, och Walter hade mycket att erbjuda en kvinna. Rent ekonomiskt. Men jag var alldeles för ung. Och det var så mycket jag missade. Johanna, jag säger bara det. Passa på, lev livet. Jag är ganska nöjd som det är, tack. Jag försöker bara hjälpa dig. Men du, vi var ju överens om att vi skulle ta tag i våra liv. Vet du, jag tycker att du ska skaffa dig lite nya kläder inför Karsten Kumlin-konserten imorgon. Ja, och tvätta knävecken ifall du hittar någon kar. Oh, Karsten Kumlin! Hur ser han ut? Karsten? Han ser väl dansk ut? Hur ser han dansk ut? Jag har aldrig sett honom. Jag har bara hört honom. Men han är fantastisk. Och vi tar oss in till stan imorgon och så köper vi lite nya tuffa kläder till dig. Nej, jag vet inte om jag är så hågad på att köpa nya kläder. Tvätta knävecken. Jag säger som han som fick en fågelskit i ögat. Jävla mes. Nu vet jag, Johanna. Jag tycker att du ska gå bakom huset och tjuvröka. Va? Nej. Jo då, jag går in till pastorn och så följer du efter. Så tar du cigarillerna som ligger där inne och så smyger du ut så inte jag ser det. Varför ska jag röka? För att du inte får det för mig. Och förlåt pastorn att han har fått vänta, men jag, Johanna, vill inte tvätta knävet. Igelkotten skulle ha mat. Igelkotten? Ja. Ja, jag måste tyvärr bege mig. Ta vara på sig. Oh ja. Adjö, Elsa. Adjö, pastor. Och adjö, Johan. Adjö, pastor. Och adjö, Allan. Allan? Vad gör du här? Jag har levererat spriten, så nu vill jag ha betalt. Ja. Inte hit, va? Jo, visst. Du levererar spriten hit, till detta huset? Ja, det är klart. Men jag har lagt det i källaren, så det är ingen som ser. Varför? Därför att pastorn bor här. Du har levererat sprit till mig i åratal. Nej, pastorn bor inte här. Pastorn bor där pastorn alltid har bott. I pastoratet! Jaha. Så varför har pastorn flyttat hit då? Det var då själva fantastiskt att du har lärt dig alla de 10 Guds bud utan till. Behöver du inte träna mer på det? Ja, nu har jag börjat folla gardinen. Och det blir riktigt snett. Kan Alf lämna oss i fred en stund? Ja, jag funderar på att sy korsstygn istället för raksömnad. Eftersom det är lättare att få korsstygnen rak. Vad tror pastorn om det? Jag tror ingenting. Tror han ingenting? Då ska han inte vara präst. Du har så lastat in all spriten här i detta huset. Just det! Detta går åt helvete! Den stolen är ihopfällbar! Pastorn ser precis ut som en pingvin! Har pastorn hört henne? En gubbe kommer inrusandes till veterinären och frågar: hur stor kan en pingvin bli? Ja, en halv meter ungefär, svarar veterinären. Typiskt! Det var den nunna jag körde på! Den är rolig där! Jag vill inte höra!
göra mer. Har pastorn hört ännu då? Om han som fastnade med Peter Niklas i fotogenlampa. Tyst! Den tycker jag är riktigt rolig faktiskt. Nej, det går åt verktyg för att laga den här stolen. Det måste finnas verktyg in i huset. Du kan inte bara stövla in där. Alltså, kan inte jag bara stövla in här? Jag ska nog visa pastorn. Nej, nej. Det är enkelt. Titta, titta, titta. Och ett tusen in! Nej! Skulle inte pastorn gå? Nej. Eller, jo, ja, just det. Vem var det som ett, tu, tre sprang in i huset? Det var en kund. En kund? En blivande kund. En blivande kund? Ja, jag ska hålla i hans begravning. Men han var ju inte död. Nej, han är ju inte det, tyvärr. Ursäkta. Än. Alltså, han är ju inte det än. Men han har inte långt kvar. Det kan jag lova. Vet du hur jag hittar inga verktyg? Åh, vi beklagar verkligen. Beklagar? Varför? Jaha, ja, men det är ingen fara. En del saker går inte att laga bara. Har han verkligen försökt med allt? Jag tror det bästa är att bara elda upp skiten. Elda upp? Så illa ser det inte ut. Nej. Sämre konstruktion, det får du leta efter. Ihopfällbar. Är han hopfällbar? Ja, jag tror att hemligheten är den grova pennen i mitten. Grova pinnen i mitten? Just det, just det. Men nu vet jag inte hur jag ska få ihop den, för nu har den gått av på mitten. Allan? Mina damer, ja, Allan bad mig att fråga er om inte han fick visa mig eran källare. Ja, det är hans sista önskan. Oj. Självklart. Och tänk positivt. Tänk som smålänningen. En halv korv är också en korv. Alla! Ska vi äta korv? Vi ska inte äta korv. Ja. Kom nu, Johanna. Nu ska vi gå bakom huset och tjuvröka. Ska mor med? Inte hela poängen med att tjuvröka att inte föräldrarna vet men, något. Men Johanna, kom då. Du har ju cigarillerna. Det är så röksugor så jag kan dö. Johanna, hur blir det med min mat? Ja, då var vi framme. Åh, mor, hon kommer bli som galen när hon får träffa Karsten Kumlin! Nassassassa! Sa! En rungelig kräse! Ja, så här kan man ta sorvänade pöse! Jag är som en skickgäse med mig lite mer luxus och kåre, så rycker vi flöde, kan du stå i och... Jag har så svårt för danska. Karsten, vad var det ni sa? Jag sa en rullunderlig tväse. Ja, här kan man då stå och bälla det böse. Så du sa rycker vi flöde, kan du stå i och... Ja. Har ni förstått planen? Yes, en rullunderlig tväse. Här kan man då stå och bälla den böse. Så lille son, rycker vi flöde, kan du stå. Herregud. Jag får ta det en gång till. Ni ska gifta er med min mor idag. Imorgon tar ni ut skilsmässa. Kommer upp till Stockholm där jag har ordnat skivkontrakt åt er i gengäld. I Stockholm. Ja, så i sliger så givet sliger ligger från i början här. Ja, ni vill ha något. Ja, nu förstår jag. Ja, vi har faktiskt en betjänt. Ja, det är inte alla som har det, men vi är mycket välbärgade, förstår ni? Ja, eller min far var.
Nu är det snart jag som ska bli det. I naturligt nedstigande led. Nej, men ni kanske vill ha en rundvisning, va? Här har vi Bersån. Bersån. Mm. Och där har vi växthuset. Glashuset. Ja, det är egentligen inget att visa. Ja, det används inte som växthus längre utan snarare som ett förråd. Ja, här ställer vi mors gamla grejer som hon inte använder längre. Har stått där i flera år. Och här har vi då huset där er tilltänkta bor. Ja, åtminstone tills ni gifter er. Vad tror ni om detta, Karsten? I glashuset, så en lille pissemann i ett roligt ord. Ja, jag ska visa er runt mer. Kom, stick på in. Jag sa, en rövunderlig tillväxt. Ja. Jag kan vara så bättre än först. Så lille så bruggor med flöde kan vi stole på. Ja, herregud. Johanna! Är du fortfarande kvar? Jag skulle ju få mat. Ja, men den står ju vid fötterna på dig. Har den stått vid mina fötter hela tiden? Ja. Ja, då får man hoppas att det inte har tagit smak. Här luktar rök. Jaha. Ja, det är jag. Ja, mor hon står och tjuvröker för mig. Ja, jag vill inte. Ja, så ser alltså godset ut. Ja, det är ju inte lika stort som Stockholm, men det får duga. Ja, det kan vara så bättre än en lille pöls och sen lille sovröken med frö. Det kan det stå för. Precis. Alltså, ni måste gifta er med min mor innan den här dagen är slut. Ja, jag behöver nämligen pengarna imorgon i Stockholm. Ja, så vi ska nog som år, så lille hule. Jag kan tänka mig att det ni just sa var jättekul. Men Karsten, nu har vi viktigare åtaganden än att stå här och vara skojfriska. Ja, vi måste ju leta upp mor. Ja, kom Karsten, här. Jasså, en rövulle liten väse. Ja, här kan man ha så bäll i din lille pissemasse. Lille så rolig ove, det kan du stå på. Vad ska detta betyda? Ska mor redan gifta om sig? Och vem var han? Ja, och vad var det så sen? Vad är det Rut har kokat ihop? Är det Rut som har kokat ihop det? Ja, då är det inte undra på att det smakar surt. Alf! Så, in i växthuset. Va? Nej, men inte redan. Jag är precis för att komma ut. Ja? Alf, jag tror att Rut har något lurt i görningen. Har Rut något surt i gördelen? Nej, Johanna, jag tror att Rut är född med något lurt i görningen. Ja, hon har alltid jävlats med mig. En gång så sålde hon mina byxor på marknaden. Ja, jag fick gå hem i kalsongerna. Och då var hon ändå bara 2 år, den förbannade ungen. Jag tror att Rut vill gifta bort mor. Mor? Nej, det går inte. Min mor är över 90. Min mor, Elsa. Alltså, ja, det var ju för väl att inte vara min mor. Jag trodde jag skulle göra mig som brudnäbb. Ja, så Rut vill gifta bort Elsa. Det var en dansk här. Dansk? Ja, det känns inte bra detta, Alf. Nej, det är Rut som ligger bakom. Då får vi sätta stopp. Vi måste få bort dansken härifrån. Ja, det är bra. Det ordnar jag. Kan Alf danska? Det vet jag inte, jag har aldrig provat. Men är det inte lite som skånska med lite norska och sen en rejäl kikhosta? Hörde du? Skulle man kunna få en nubbe på maten? Jag förstår inte detta. En nubbe? Ja, det är samma sak som en sup. Nej, det här får jag undersöka. Ja, en sup är alltid värt att vänta på. Nej, är detta verkligen en bra idé? Att bära alla flaskor för hand hem till pastorn. Det kommer ta en evinnerlig tid.
Det borde heta någonting att bära, hörni. Stoppa en flaska i käften på det så kanske det blir tyst. Det hjälper inte. Jag kan buktala. Jag är beredd att offra en flaska där med. Men det måste finnas en väska eller någonting vi kan låna här. Hade du bara lastit in i rätt källare från början så hade detta inte varit något problem. Hade pastorn bara bott rätt så hade detta varit ur världen. Nej, vi måste leta upp någonting och bära dem i. Vi gör så här. Ha? Pastorn, varsågod. Men, inte... Jo, och pastorn får börja leta i källaren. I källaren? Och så letar jag i växthuset. Växthuset? Precis. Ja. Hej. Hej du. Fy fan vad du skräms, människa. Jag visste inte att det bodde någon här inne. Det var inget dåligt åkel du bor i. Ursäkta att jag stör i hemfriden, men jag tänkte hört ifall ni har en väska eller något jag skulle... Det är ju du. Vi har en oplockad stol ihop, du och jag. Affären kommer... Jag har räknat lite på den affären. Och kommit fram till att jag har räknat lite fel. Så man kan säga att du lurade mig en aning. Jo, det gjorde du visst. Men det ska du veta. Att en knalle lurar man inte ostraffat. Innan denna dagen är slut så har jag lurat dig. Ja, men då är vi ju kvitt. Just det. Tack, då var det löst. Hade du väska eller var du med dig? Nej. Inga nej. Väska. Nej. Ja, då. Märkliga människor det finns. Kanske pastorn heter någonting. Pastor! Allan! Allan, du kan glömma väskan. Jag har hittat en stor brudkista i källaren där all spriten går i. Ja, att det ska vara så mycket jobb för lite brännvin. Och varför ska en präst inte få supa lite? Jag gör det inte bara för min egen skull. Häller en hel del i nattvardsvinet med. Annars hade det inte kommit en jävel till kyrkan. Så jag tycker inte det är mer rätt att kyrkan får med betala lite. Assist håller på att gå galet. Ja. Jag glömde ställa undan nattvardsvinet när konfirmanderna kom. Jo då, de hade la roligt. Jag är inte Johanssons pajk då. Han spydde i dopfunten. Men han mådde bättre sen. Det var värre för den lilla pajken som skulle döpas efteråt. Men jag fick övertyga föräldrar om att det var modernt att döpas i chili con carne. Allan! Skönna dig, det är brott. Vem vågar stå kvar här? Här får man ju reda på mer än man behöver veta. Chile con carne. Det som ändå inte vore döft. Det måste vara dansken. Åh, det var en ful far. Du ska inte gifta dig med Elsa. Va? Ta ditt picken runt packen och dra ditt pepparn växer. Va? Var du själv? Simma över sundet din förbannade jyllandstorsk. Han får ju allt ifrån jyllandstorsk. Och så gott det var att röka. Vad gör Alf? Jag jagade bort jyllandstorsken. Vem? Ja, det var dansken. Jag fick iväg honom med åthävor och hemska eder. Jag säger som gubben som tappar sin hatt. Jag tror det fattas något där uppe. Jag luktar rök. Jaha. Det är en rökt skinka. Jaha, så frun har släppt sig. Oh, verkligen inte. Jaha, skulle inte pastorn gå? Jo, just det är rätt. Adjö, Elsa. Adjö. Adjö. Vad
tog du vägen? Jag har varit nere i källaren och letat efter en väska, men jag hittade ingen. Varför det? Jag sa ju att jag hittat en brudkista i källaren. Det har pastorn aldrig sagt. Det sa jag ju alldeles nyss. Asså? Men då har pastorn pratat med sina tungor då, för till mig har pastorn inte sagt någonting. Dåligt närminne har man hört talas om, men det här slår ju alla rekord. Vi stod ju utanför växthuset och pratade alldeles nyss. Jaha, ja, men då har pastorn blandat ihop med den lilla gubben som bor där då. Det bor ingen liten gubbe i växthuset! Det gör det mest! En sketen liten gubbe! En jordgubbe! Va? Om inte du täpper igen det där hålet snart så kommer jag att begå äktenskapsbrott är budord nummer 6. Sex och äktenskapsbrott, det passar ju ihop. Hej, herra, jag ser kallas och så bällen pörs och så lite så. Hur går du flyde? Kan du stå på? Har han något fel på halsen, eller? Ja, han är dansk. Ja, när jag var i Danmark, då nös jag. Och då visade sig att jag hade köpt en häst. Jag sa, nej, inte så hästar, jag ska ha präster, jag ska giftas fort, skiljas fort. Och det är emellan så lille Raiden Titan, moské. Moské? Är det någon av er som talar danska? Nej. Men prova med en sup. Det tror jag inte fungerar. Men till dansken, ge honom en sup. Va? Men ni förstår, när jag blir redigt fuller, då kan jag inte prata. Och då låter jag precis som en dansk. Kanske en dansk låter som en svensk när han blir fuller, vad vet jag? Det var det dummaste jag har hört. Ja, och dessutom så finns här ingen sprit. Jo då, pastorn har en flaska. Nej, men det är ju ett underverk. Här har det vanligt hembränt. Goddag. För en liten lille en hot man. Hot, ja, ja. Så. Ja. Det fungerar inte. Nej, det behövs en till. Nej. Vad var det jag sa? Ja. När jag tänker efter så behöver jag själv minst 5 super innan jag börjar tala danska, så det var hela fallet. Nej. Oh, den jäveln gled ner med överrocken på. Nej, vänta. Ge honom en till. Jag till och med lite svårt för skånska. Då är det bäst vi ger honom resten. Ja. Nej, nu räcker det. Hur den drog mask ur röven, sa han som hade pinnicke. Det fungerar! Helt otroligt! Ett underverk har skett! Nu ska jag och min gode vän Allan här ha ett allvarligt samtal i källaren. Sen ska vi gå. Får du din del? Vad det för idioter? Ja. Var det sådana roliga svenskar som Åsa och Nisse? Ja, det är bara komlet. Så, min lilla maräng, ta fram den gamla mögelosten så vi får det här stökat. Just det, mögelosten. Minns nu Karsten vad han ska göra? Ja. Mm. Först sjunger jag en sång. Ja. Sedan överlämnar jag blommor. Ja. Därefter läser jag en dikt. Just så. Sedan så, ja, gifter jag mig lite grann. Ja. Och därefter får jag ett alldeles eget skivkontrakt. Ja, men minns ni nu dikten? Nej. O, sköna, när vårlökarna slår ut och häggen vajar i vinden, då ses vi igen, vackra mö. Ni verkar så full av glöd, orena. Vi står här, står under syrenen. Kyss mig, du magiska diamant.
Den glömmer jag aldrig. Osköna! Jag har glömt den. Ja. Jag har skrivit ner den här. Så kom och sätt dig här nu, Karsten. Så ska jag gå in och hämta mor. Och öva nu på dikten där. Ja, här osade nedgrävda ugglor i bakfickan. Jag tror jag får bättra på den där dikten något. Johanna! Osköna! När vårlökarna slår ut och häcken vajar i vinden, då möts vi igen, fagra mö. Jaha, den här fagra mön heter Alf. Vem är ni? Vet ni inte vem jag är? Nej. Jag är kuplettsångare Karsten Kumlin. Oj, det är en gammal kuplettskada. En gammal kotlettskada, ja. Karsten Kumlin. Åh, herregud. Nu får jag fullkomligt kryllare av danskar här. Fick ni inte bort honom? Jo, en fick jag bort galant. Men vips, här kom en till. Och denna ska gifta sig med Elsa. Va? Vet hon vem det är? Nej. Karsten Kumlin. Va? Herregud. Är det han? Kotlettsångaren. Och så full. Alf, vi måste göra något. Alf har en idé. Johanna. Nej, jag ska inte titta. Bra, och försiktigt i trappen här. Ja. Så, ja. Vad har du hittat på? Ja, det är en liten överraskning till gulliga mor. Står där nu, så. Men. Kom på. Ja, ska vi se. Så. Får jag presentera Karsten Kumlin? Karsten Kumlin. I min trädgård. Ja. Jag säger som den impotente. Jag trodde väl aldrig jag skulle få se dig stå här. Karsten Kumlin. Skulle man kunna få autografen på benet här? Och adressen. Och en vägbeskrivning. Först ska jag sjunga en sång. Nystämd gitarr. Nystämd gitarr. Min älskarinna du, mitt svärd, vad vill du nu? Hurra, hurra, hurra! Blommor! Till en sköna! Ut av alla blommor! Lässiga finns som att du välja! Riddas på... Dikten! Dikten! Osköka! Dina lökar står ut och skägget vajar i kinden. Ses vi igen vill jag dö. Du verkar så full av mjöd och renat. Tri! Du står knappt på benen. Fy dig, du tragiska gamla tant. Vill du gifta dig med mig? Karsten Kumlin. Om vi två vore de enda människorna på jorden, så gifter jag mig hellre med riddarsporre. Försvinn! Det var en fin liten dikt, var den dansk? Detta är förnedrande. Jag är Karsten Kumlin och jag stannar här tills jag får mitt kontrakt. Den är ihopfällbar. Satan!
Aldrig i mitt liv har jag träffat så många förbannade jävla svenska nötter på ett och samma ställe. Jag ska åka hem till Köpenhamn och väl där kommer jag att se till. Det var nog droppen som fick gammeldansken att rinna över. Var det Karsten och mor? Blev det något mellan dem? Oh ja, ja, de uppförde sig precis som om de vore gifta. Ja. Men de beslutade sig för att ha skilda sovrum. Va? Ja, hon sitt här och han sitt i Danmark. Är det Alf som ligger bakom det här? Ska det vara någonting till kaffet? Jag tror inte jag ger upp! Johanna, hur blir det med min nubbe? Varför skulle far göra det så svårt för mig med det här testamentet? Ja, du ville alltid ge mig utmaningar. Ja, och jag har alltid klarat dem. Och det blir ingen skillnad den här gången, far. Nej, för jag vet nämligen hur jag ska gifta bort mor. Ska bara hjälpa henne lite på traven. Man sökes för omgående giftermål. Inga krav på yttre kvaliteter. Eder ödmjukaste Elsa Liljefors. Den ska jag sätta upp i handelsboden. Böcklingfilé. Ett kilo mjöl. Vad är det här? En inköpslista. Men var är äktenskapsannonsen? Ja, får gå in och skriva en ny. Oh, vad gör du, Alf? Jag hänger gardinen. Oh. Ja, Rut kanske vill göra den sällskap. Oh. Är det inte världens snabbaste kaffeleverantör, va? Oh, nu överdriver fröken. Men kaffet är på gång. Jag har precis pratat med dem i Brasilien. Alf, jag ska ner till handelsboden. Behöver han något? Ja, Rut var precis här, så varför inte en citronpress? Men det här är ju inte min inköpslista. Man sökes för omgående giftermål. Ja, det får jag nog tänka på. Inga krav på yttre kvaliteter. Är det Rut som söker en man? Nej, det är min mor som är ute efter ett omgående giftermål. Äktenskapsannons? Jaha, det. Och där är jag trött på den skiten. Alf, ni får gå ner till handelsboden. Jag hinner inte nu. Nej, inte fler saker att komma ihåg. Jag har massor av saker som jag ska komma ihåg. Och som jag har glömt. Vad ska jag handla då? Jaha, nu ska jag komma ihåg saker jag inte vet. Äktenskapsannons. Det kanske vore någonting för Alf. Vore väl trevligt att ha ett litet femininum på kammaren att pilla på. Mm, äktenskapsannons, det får jag komma ihåg. Oh, Johanna! Oh, Johanna! Jag tänkte palla äpplen hos grannarna, men de hade inga. Så jag pallade en fontän. Palla fontän? Ja. Ja, det är inte klokt vad mycket jag har att göra. Jag har skrivit upp en hel lista med busstreck som jag ska dra mig igenom. Och nej, nej, jag ställer det på framsidan så grannarna ser den. Oj. Har Mo kommit över det här med Karsten Kumlin? Kommit över? Jag var aldrig under honom. Kan jag få fråga Mo en sak? Då säger jag som brudgummen ja. Har Mo skrivit en äktenskapsannons? Då svarar jag som den kloka bruden, nej. Nej, det var konstigt. Ja, ja, det är mycket som är konstigt. Titta på Alf. Åh, oh, Johanna. Au! Tror jag inte att ryggskottet har hoppat upp i nacken? Ja, ja, då kanske vi ska vänta på lite huvudvärk och så försvinner allting uppåt. Äktenskapsannons. Kvinna sökes.
av läcker man med stor empati. Vad trodde du? Ja, jag såg allt att det blänkte till. Ja, hur ärlig ska man egentligen vara när man skriver såna här? Småbitter, misslyckad förlorare söker någon att plåga med tråkiga historier och tröttsam sex. Ni bör bara mellan 20 och 40. Ja, man får nog inte vara för petig. Kvinna sökes mellan 20 och 100. Är det för höga krav? Kvinna sökes gärna levande. Är kvinna för petigt? Människa sökes, helst kvinna. För långa samtal och mys framför brasan. Ja, men den var bra. Den tar vi. Vad sa jag nu? Långa kvinnor med mys i brasa. Sökes för samlag. Nej, det ser jag inte. Nej, nu vet jag. Vem som helst sökes. Nej, inte vem som helst. Ja, snart så får Alf se sig om efter ett annat arbete. Vad har fröken där? Bry inte din lilla ärtgen om det. Ordna kaffe. Ja, ja. Vet jag precis vad jag vill trycka upp det kaffet. Man sökes för omgående giftermål, Elsa Liljefors, och adressen längst ner. Det blir perfekt. Nu är det fritt. Skönar det så ingen ser oss. Ja, ett par, tre. Vänta, pastor. Äntligen har du hittat något vettigt som du kan använda huvudet till. Nej, var detta verkligen så klipskt? Så ta denna vägen, tänk om någon ser oss. Sista gick inte ut genom dörren på framsidan. Vi hade inget val, skönar du. Vems idé var det att ta en klädkista? Då kan pastor svara på det. Ja, det var... Annars kan jag svara på det. Det var pastor. Ja. Pastor sa att vi lägger alla flaskor i den och så bär vi bara ut genom dörren. Ja. Men det pastor borde ha sagt är att vi lägger alla flaskor i den som blir svintung att bära. Och så blir ryggskott resten av våra liv. Och sen är aset för stort för fungerande smidiga huvudentrén. Så vi tvingar käffa och pengar genom hela huset. Och ut på backsidan och springer med farkar på ett maraton. Det borde pastorn ha sagt! Han! Ja! Hade du bara sagt till dina gubbar så kunde de hjälpa till. De hade redan gjort sig, de skulle bara lasta in spriten. Ja, och hur ska du komma hem då? Ja, man kan inte tänka på allt. Förvisso. Men du kan inte tänka alls! Jag tar lugnt. Så att det flaskar och Nej! Har pastorn hört denne förresten? Den ene prästen säger till den andra att nu tror jag djävulen har gjort intrång i min kyrka. Då ska du vara glad, säger den andra, för hos mig har det inte varit en djävul på 2 veckor. Den är rolig, den! Jag har hört den! Har pastorn hört den? Nej! Nej! Har pastorn hört den då? Om han som fastnade med Peter Niklas i fotogenlampa. Där är rolig den! Jag vill inte höra! Vill inte pastor höra? Bär! Försiktigt så att flaskorna går sönder. Nej! Nu fick jag en idé! Nej, stanna! Förbannade jubelåsna! Fontänen fungerar! Men, vad gör pastor med vår gamla klädkista? En bra fråga! Jag förstår mycket väl att Elsa frågar dig. En intelligent fråga! Elsa är mycket intelligent för att vara kvinna. Vad har ni den? Det är lite pinsamt! Och en sån här dag vill ju inte vara, man vill inte vara lite pinsam. Ja, jag är starkare än vad pastorn tog. Ja, vad har ni?
Hur mår pastorn egentligen? Även om ni ser ju alldeles byfärdig ut. Ja, det är inte konstigt. Säg inte att ni har ett lik i kistan. Ett lik? Varför tror du det? Är det er blivande kund? Vem? Han som var här innan. Just det. Ja. Det är han som är i kistan. Och jag ville ju få väck han så fort som möjligt så det inte skulle bli pinsamt. Ja, det är klart. Ja, jag kan hjälpa pastorn. Nej, han är blytung. Nej. Stor, fet röv. Jag ber Alf. Förresten, pastorn. Får man fråga vad han dog av? Ja, det var en tragisk olycka. Nej. Han fastnade med Peter Niklas i en fotogenlampa. Men det dör man väl inte av? Nej, normalt kanske inte man gör det. Men han hade väl lite otur och råkat trassla in sig. Än att han inte fick någon luft. Sen gick det som det gick. Ja, jag vet inte vad för orsak. Jag är ingen läkare. Hur ska jag kunna veta vad folk gör? Jag gräver ner. Jag ber Alf. Varför sa jag så? Vad gör pastorn med vår gamla klädkista? Johanna! Vad har ni i den? Låt hon oss bedja! För vem? För min blivande kund som numera är min kund. Ni menar han med den grova pinnen i mitten? Vem? Vad dog han av? Han dog av helt andra orsaker. Låt dem oss bedja. Jesus! Ära vare dig i höjden. Låt honom få vila i evig härlighet hos dig. Hos dig. Inte stig. Det är jag. Utan dig! Amen! Lever ni? Vad håller ni på med? Jag har varit nere i källaren och letat efter filta. Du gick på det! Ja, det har varit en sån sorglig dag så jag vill bara liva upp stämningen lite. Jaha, håller ni på med bussträck precis som mor? Ja, just det. Här var livet, här var det! Här var blommor i motsatt hand! Vad håller pastorn på med? Vad menar du? Men bara spring iväg vind för våg. Jag fick en idé. Jag tänker så här. Att vi kan ju lägga filta emellan flaskorna. Så blir det ju lättare att bära. Så går inte flaskorna sönder. Precis, men det är en liten sak som hindrar mig från att få tag i filta. Jag hittar inga filta. Bär, ja, just det. 1, 2, 3. Vem var det som behövde hjälp? Tack så mycket, vi klarar oss. Ja. Vad gör ni med vår gamla klädkista? Som jag sa till Elsa, min blivande kund är här. Och så fastnar han. Och fick. Och så blir det blommor i morsans hand. Jag går inte grannen här och ser om han har filter. Det går inte.
Som jag sa till Johanna, han var död, men så var hon inte det. Sorglig dag, men nu blir du väl glad. Ja, jag vet inte varför jag frågar, för jag kommer ju aldrig begripa svar. Vad pratar pastorn om? Ja, alltså... Jag har inga fältar. Jag har inga fältar. Ett par fältar! Man måste vara himla billigt att bo i tucket rocken. Tråkigt att putsa alla fönster. Jag bor inte här. Och dansken! Du fick ju inte vara här, sa jag ju. Va? Rölebölle, röle... Förlåt, nu förstod inte jag riktigt vad ni sa där. Pratar du svenska? Ja. Vad är du för en dansk? Jag är svensk. Ja, jag förstod inte ett ord vad ni sa där. Det var skönt. Det gjorde inte jag heller. Men om ni nu inte är dansk, vad gör ni här? Smör och bröd. Åh, du! Bö! Så ska det tas. Det får vi fira! Dessutom så har jag ju skrivit färdigt min äktenskapsannons. Man med klös. Söker kvinna med hög inkomst, stora lökar, några segelbåtar och en lyxvåning i Paris. Nappar du? Det gör du? Jaha, nu kan jag inte kolla det här med segelbåtar och lyxvåning, så fram med lökarna. Det tar vi en annan gång. Hej, du backar där jag. Även låg inkomst, taxöron, sinkunnighet och tak över huvudet duger. Hej. Ja, jag sätter upp den på en plats som alla kan läsa den, så får vi se. Ja, tänk sen när hon kommer. Hejsan, pulvret. Jag heter Alf, men du kan kalla mig Alf-ahannen. Ja, jag ser att fröken tittar på min kropp. Ja, det tar tid att skapa en sån härlig kamen. Spott, svett och kalla kårar har kreerat detta kroppsliga tempel. Ja, inte är det arbete i alla fall. Och var kom hon ifrån? Jag var ju till handelsboden. Jaha, det gick ingen vidare, säger jag. Va? Ja, ni har ju inga varor. Ja, vilket påminner mig om att jag har glömt att komma ihåg att handla. Ja, hur går det med mitt kaffe? Jag har snart väntat ihjäl mig. Snart? Ja, men då väntar vi en stund till. Rut, har du sett denna? Men vad hittar du den? Den låg där inne. Att mor tänker på sånt redan. Ja, det gör väl inget. Vill mor träffa en ny man så är det väl upp till henne. Ja, visserligen, fast jag tycker... Hur visste du det? Visste vadå? Att mor tänkte skaffa en ny man. Det står ju där. Ja, men det sa jag aldrig. Ja, vad skulle det annars stå? Potatis säljes kanske. Jaha, och varför skulle mor skriva en lapp med potatis säljes? I och för sig, hon har ju redan varit gift med en knöl en gång. Hon säger att hon inte har skrivit den, men vem skulle annars ha skrivit den och sen undertecknat med Elsa om inte hon själv? Ja, det är jag. Är det du? Varför har du undertecknat med Elsa? Är det inte lättare om du skriver ut? Nej. I och med att du heter det. Tänk när du träffar en man och han kommer. Hej, är det du som är Elsa? Nej, det är jag som är ut. Det är ju jättekonstigt. Jaha,
Elsa, ja det är jag. Jaha, var det inte du som var ut? Jättekonstigt. Ja, men jag har skrivit den åt mor. Ja, jag tänkte att hon skulle piggas upp lite om hon fick träffa en ny man. Ja, varför vet inte mor om det? Det? Mor är lite känslig just nu. Vet du Johanna, jag har satt upp en likadan äktenskapsannons i handelsboden. Herregud. Tänk om någon läser den. Det är ju det som är själva tanken. Ja, mor behöver en kar. Fast, säg ingenting till moren. Du, ska vi ha det här som vår lilla hemlighet, du och jag? Systrar emellan. Ja, halvsystrar emellan. Aj, som fan! Då har jag lekt med tändstickor. Nu kan jag pricka av det från min lista. Mor, lyssna nu. Mor behöver väl inte ta igen allt hon missat. Va? Inga fler busträck nu. Du är inte fem längre, väx upp. Du har rätt, Rut. Jag missade mycket när jag var 12 också. Hatsfjol. Mor, lyssna nu. Mor borde träffa någon. Nu träffade jag dig. Häftigt. Nej, jag menar gå ut. Träffa folk. Kanske rent av träffa en man. Vet ni, jag tycker vi går ut ikväll. Gå ut? Ja. Jag är ju ute redan. Har jag träffat någon för det? Nej. Nej, men snälla mor, lyssna på mig. Ja. Jag är så barnslig och dum så det liknar ingenting. Hör ni flickor, sätt er lite så får vi prata igenom det här. Aj! Häftstift! Skärp dig nu, mor! Ikväll så ska vi gå och lyssna på jazz. Jazz? Yes. Ja? Nej, det är ingenting för mig. Lim. Va? Lindrig. Man skulle kunna limma ihop Alfs kvän. Nej. Mor, så ska mor gå in och piffa till sig nu då. Jag tror faktiskt Rut har rätt för en gångs skull. Ta på dig något snyggt. Släpp loss. Ja, vad rätt ni har. Är det något jag längtar efter att ta igen, så är det allt jag missade när jag var 18. Ja. Bra. Ja. Bra, Johanna. Ja. Ju mer jag tänker på det här med äktenskapsannonsen, desto bättre blir det. Hoppsan! Har Johanna redan läst min äktenskapsannons? Nu vet jag vem som är den rätte mannen. Den här dagen har jag längtat efter. Så lyckliga vi kommer att bli nu. Hoppsan! Det här har jag alltid velat. Hoppsan, hoppsan! Jag har drömt om det på nätterna och fantiserat om det på dagen. Jättehoppsan! Dessutom är han den perfekte mannen. Perfekte mannen! Och mor behöver piggas upp genom att träffa någon. Mor? Jaha, så det är Elsa som har läst min annons och är intresserad, då förstår jag. Alf! Mm-hmm. Alf, nu ska det bli bröllop. Nu går det undan. Kan Alf ordna en brudklänning? Ja, men jag har nog hellre frack. Leta upp mors gamla brudklänning, så ordnar jag resten. Jaha. Då ska man stå och gifta sig. Mega hoppsan. Ja! Klantarsel! Det är ditt fel alltihop! Vänta dig där nu! Hur kan detta vara mitt fel? Det är klart att det är ditt fel. Hade du bara sagt, se upp för hästen, så hade jag inte blivit så förvånad när jag väl såg hästen. Så jag trillade med flaskorna ner i diket. Har inte pastorn tjatat så mycket om att allt detta var mitt fel från början, så hade jag kanske fått en sur i vädret och kunnat säga: se upp för hästen!
Och när det passade inte blev förvånad, tappade sista i diket och slått sönder alla flaskorna. Slått sönder alla flaskorna? Det är ju ditt fel. Hade du bara bort in i rätt hus för början så hade detta aldrig hänt. För då hade jag aldrig behövt leta upp den kistan, bära iväg den och trilla framför hästen förvånad. Mitt fel! Ja. Hade pastor inte parkerat sin cykel här utanför så hade jag inte trott att pastorn bodde här. Och då hade jag inte lagt sin sprit i källan. Och hade pastor tappat sista diket för vånad så är det någons fel så är det pastorns. Hade inte Walter dött hade min cykel aldrig stått utanför. Och du hade aldrig bärt in flaskorna fel. Jag hade aldrig letat upp kistan och vi hade aldrig börjat iväg och trillat framför hästen för vånad. Så det är så! Men då är det ju Walters fel. Det är Walters fel. Ja, det är ju Walters fel. Jäkla Walter. Jävla Walter. Men då blir ju kvitt. Just det, just det. Det var gott. Ja. Åh nej, åh nej! Pastorn får allt betala. Han slog ju sönder alla flaskorna. Du tror väl inte att jag kommer att betala för något som jag inte har fått? Inte fått, nej, nu. Min far sa alltid till mig att passar du det jävligt noga så ska vi nog komma överens. Vakta din tunga! Ja. Går du inte, Elsa? Talar om för henne att du har fördärvat hennes fina brudkista? Va? Ja! Så kanske jag betalar. Det här ska pastorn få ångra. Rejält. Man sökes för omgående eftermål. Inga krav på yttre kvaliteter. Stämmer ju perfekt in på dig. Ja, det gör det faktiskt. Mm. Det har pastorn rätt i. Det är Elsa som har skrivit den lappen. Elsa? Ja, det är hon väl gift. Nu fick jag en idé. Vet vi alla hur det brukar sluta? Den och oss bägge som lyckas charma Elsa så att hon vill gifta sig. Vinner och den andra får stå för spriten. Skulle jag tävla mot dig? Det blir ju lätt. Kör till. Perfekt, perfekt. Ha! Ha! Jaha, är pastorn kvar? Ja, på sätt och vis kan man säga. Ja, jag skulle bara... Sen... Kommer det ordna sig? Vem är ni? Jag brukar inte gå ut så ofta. Men idag tog jag mig i alla fall ner till handelsboden. Inte för att jag behövde handla något, men när jag nu ändå kom dit då köpte jag faktiskt ingenting heller. Däremot såg jag en annons som ett giftermål och då tänkte jag att det är säkert ingenting för mig. Men visst vore det trevligt med en kvinna, men jag tror ju inte att jag är något att ha. Har ni läst annonsen? Nu läser jag ju inte så bra, men visst har jag läst den. Ja, och ni är intresserad? Ja, men det är nog inte ömsesidigt. Va? Jo då, mor, hon kommer säkert att bli tillfreds. Va? Ni ser väl trevlig ut? Ja, där tror jag att skenet bedrar. Jag vet inte någon människa som är otrevligare än jag. Ja, det spelar egentligen ingen roll. Det viktiga är att ni vill gifta er. Har ni tid nu? Ja. Ja, vad bra. Jag gör ju ingen nytta någon annanstans. Ni blir perfekt för min mor, så? Det är klart att om hon verkligen vill ha mig då får jag väl ta mig tid och förklara för henne att hon nog bör tänka om. Ja, ni är ju åtminstone ödmjuk. Det ska jag säga att en ödmjukare människa än jag, och det kan ni till och med träffa i helvetet. Det är ju en fin dag idag. Då är det ju synd att jag står här och fördärvar den. Det är kanske bäst att ni är ganska tyst när ni träffar mor.
Det tror jag med, annars så känner hon min andedräkt. Nej, stick på, så. Så, ja. Ja, jag måste vara desperat som tar er. Ja, där är jag benägen att hålla med. Men jag är tämligen säker på att hon kommer att säga nej. Så, ja. Det var en fantastiskt fin äktenskapsannons förresten. Ja, jag tycker faktiskt också att det är en väldigt fin annons. Den är distinkt och tydlig. Det är klart man blir intresserad när man läser den, va? Ja, men stig på nu. Har jag berättat om när jag föddes? Att det är inget speciellt det heller. Det går fort att berätta det, gör det. Hoppsan! Har Ruter och den där Jeppen också läst min äktenskapsannons? Och bägge intresserade att jag var så erotisk. Då var man 18 igen. Släpp loss, Elsa. Släpp loss. Nu är jag het. Som kärringen sa, hon blandade ihop en tampong med en chili. Kan du simma? Det är bra. Då kan du fortsätta att regla. Vilken snygging. Kasta kumlin, släng dig i väggen. Känner ni hur den erotiska stämningen bara stiger och stiger? Elsa? Och där dog den. Alf är serverad. Förför mig. Ja, jag vet att Elsa är intresserad. Alf? Jo, kom och pilla på mig. Ja, men först några praktiska saker nu när vi ska slå våra påsar ihop. Jag snarkar. Ja, så det är bra om Elsa somnar först. Och så vill jag inte att hon klämmer finna på mig utan att fråga. Och så vill jag att vår bröllopsresa går till Svenljunga! Ja, jag har en kusin där så vi kan bo billigt om vi tar med oss egna lakan. Vad pratar Alf om? Vårat giftermål! Vårat gift? Vi ska väl inte gifta oss? Hoppsan! Kaffe någon? Alf har alltid varit lite speciell. Men nu har du snoslat över ordentligt. Äntligen ensamma, fru Elsa. Men, vad har ni på er? Åh, herregud, som jag ser ut. Oh, nej! Gud gillar vad han ser. Han säger han vill se mer. Pastorn. Jag vet inte om Elsa vet det, men... Jag är en man. Inte bara pastor, jag är en man också. Som har känslor. Har ni inte det som pastor? Jo, men jag har en vild sida också. Vild sida? Oh ja. Jo, jag sa just det att... Ja, pastorn är ju helvild. Ja. Vi präster har ett eget stånd. Förlåt att jag skrattar, pastorn, men ni ser för jädra dum ut. Vänta bara, Elsa, vänta bara. Vad sa ni nu då? Gode Gud, gör mig blind. Elsa, vill du gifta dig med mig? Det tolkar jag som ett ja. Vad är det som händer här? Vi ska gifta oss och hon blir så glad så hon svimma. Ska jag bara hämta lite vatten till henne? Åh, nej, han ska inte gifta sig med henne. Jag ska bräda honom. Nej. Pastorn sa ju att han var död. Nej, jag måste ha sitt i syne. Hej, hopp!
bestämde bäst som en leka djur ska leka. Nej, är en ståtlig kviga och jag en erotisk tjur. En övertänd oxe som just är flös på grönbete. Elsa, ditt lilla djur. Äkta med. Lever ni? Är han inte död? Han är återuppstånden. Pascum vedum ica quantum. Ja, som Elsa ser så är pastorn inte vid sina sinnesfulla bruk. Nej, nej, är den redig här Elsa ute efter så är jag det perfekta alternativet. Ja, jag är både snygg och stark och viril. Ja, jag förstår nu att ni är intresserade av mig båda två. Och det är ju mycket smickrande. Men om jag måste välja, då tar jag. Då tar jag någon annan. Nej. Adjö med mig, lär ni inte se på ett tag. Ska Elsa ut och res? Nej, jag ska ta mig ur de här kläderna. Ja, det här går ju otroligt bra. Spriten ligger tappad i ett dike. Och du är tappad bakom en vagn. Ja. Var ju din idé med det här med vadet, va? Hur gick det? Då var det annonsens fel i så fall. Annonsen? Ja. Annonsen? Äktenskapsannonsen. Ni är också intresserade. Jag är ett i alla fall och det är pastor mig fast han säger något. Herregud, nu har jag snart en till varje dag i veckan. Här kommer jag aldrig orka. Nå, hur blir det? Jag tänker inte betala. Så pastorn tänker alltså inte betala? Just det. Ja. Ja. Som du vill, prästa fan! Vad sa du? Ola, du hörde rätt. Ja, du är det. Jag sa du ska få ångra detta. Ditt rödhåriga lilla lingon. Oh, är pastorn fortfarande kvar? Ja, fröken Johanna, jag får börja med att be om ursäkt för min blivande kund. Jag vill också be om ursäkt om brudkistan. Jag vill i stort sett be om ursäkt för allt. Ja, det gör ingenting. Det är glömt nu. Ja. Nu har vi roligare saker att tänka på. Ja. Kan pastorn tänka sig hålla en vigsel? En vigsel? Ja, men fattas bara. Vad bra. Ta ner en kopp kaffe så länge. Jaha. Alf ordnade. Alf? Jaha. Johanna. Johanna, jag vet inte om det här är så bra idé. Ja, men sist jag var här då blev jag utskälld av betjänt på ett språk som varken han eller jag förstod. Sen var det en pratbarn som trodde att jag bodde inne i växthuset. Och pastorn sa att han hade chili con carne i dopfunten. Måste jag verkligen vara här? Ja, ska du fria till Mose är det väl bra om du är här. Är du någon annanstans går inte budskapet fram. Ja, men vad ska hon säga? Har du inte friat till henne en gång innan? Jo. Sa hon inte jag då? Jo. Ja, då så. Ja, men det var ju 34 år sedan. Men pappa! Herregud, skärp dig. 34 år, vad är det? Ja, det är hela ditt liv. Jag kan inte ha flugen så. Sen ville inte Elsas föräldrar att de skulle gifta sig med en fattig bonläpp som mig. Så de valde henne en välbärgad make istället. Som inte gjorde henne lycklig. Nej, men hon fick ett fint hus. Och du fick en lilla syster. Ja, hon är inte mycket att hänga i granen. Ska vi se, ställ dig här borta. Ja, men ska det vara? Du står här borta, far. Ställ dig här och vänta så hämtar jag mor. Jag vill. Alf, hittade ni mors gamla brudklänning? Nej.
Men det är inga problem. Jag har läget under kontroll. Johanna, hur många är det jag ska gifta mig med? Nej, Alf ska inte gifta sig med någon, vad jag vet. Inte någon. Jag har ju pastorn, jag har knallan, jag har Rut, den här Jeppen. Frågan är väl vem jag inte ska gifta mig med. Det är mor som ska gifta sig. Dansken! Va? Han står där! Han är inte dansk. Nej, han hade lite svårt att bestämma sig. Först var han det, så var han inte, så var han det igen. Vad gör han här? Han ska gifta sig. Va? Men jag berättar ju om annonsen. Jaha! Så han är också intresserad. Ja, men vad är det med mig? Sänder jag ut äggande dofter eller vad är det frågan om? Han ska gifta sig med mor. Jaha! Ja, men då behöver jag inte jaga bort honom. Nej. Nej. Du får stäm. Var det danska, fru? Brudklänningen. Ja, ja. Vänta. Jag hämtar mor. Ja, och det gick ju såklart inte så bra det heller. Och det var ju därför som ingen tyckte om mig då hemma i Anderstorp. Så då flyttade jag till Gislaved, men där hade ryktet gått före mig. Jättetrevligt! Det är verkligen väldigt trevligt att prata med er om ert misslyckade liv. Men jag tror ändå att det bästa ni väntar här ska jag hämta mor. Hej. Hej. Jaha. Allt väl? Nej. Men jag förtjänar inte mer. Förlåt att jag frågar, men jag känner inte igen er. Får jag fråga vem ni är? Ja. Jag är ingen, kan man säga. Ingen har betydelse i alla fall. Jag är bara här för att fria lite. Fria? Ja, det var visst någon stackare som kunde tänka sig att gifta sig med mig. Jaha. Ni är Ruts fästman. Nej, Elsa heter hon nog. Elsa, ska ni också? Ni är också här för att svara på äktenskapsannonsen. Äktenskapsannonsen? Ja, då får vi väl göra upp det här som män då. Ni behöver inte vara oroliga, ni tar mig lätt. Ska vi slåss? Ja. Eller vad tycker ni? Jag vet inte. Jag vet ingenting egentligen. Ja. Jag, inte för hårt då. Jag har lånat kostymen. Jag kan inte slå så hårt. Jag är så svag. Men ni ser stark ut. Ja, det är bara brosk. Kom igen bara. Så. Det var det. Ska vi slåss mer? Nej, jag tycker inte det. Det var trevligt att träffas. Ja, nu var jag inte rolig alls. Jag har ingen humor, men folk skrattar åt mig ibland. Jo då! Kom ut här i ljuset så vi får njuta. Varför ska jag ha detta på mig? Mor är så fin! Är jag det? Ja. Och det är allt som har sitt klänningen. Ja, äntligen fick vi någon nytta av gardinen. Alf, var är pastorn? Han sitter i salongen och väntar på kaffe. Har han inte fått sitt kaffe? Nej, och det lär dröja om jag känner mig själv rätt. Hämta pastorn. Ja.
Nu kommer pastorn snart. Johanna, varför det? Ja. Mor ska gifta sig. Va? Ja, ni ska få träffa någon. Nej men mor, där ja. Är ni ju. Åh, vad fint. Minns nu mor att vi talade om män? Ja. Ja, ja. Får jag presentera den här mannen? Är det henne som jag ska gifta mig med? Ja. Då får det vara. Jag ska inte gifta mig med någon. Johanna, jag sa ju att det inte var någon idé. Jaha, vad är det här för tölp? Känner inte mor igen den här mannen? Jag förebrår inte, det är inte många som känner igen mig. Det är lika bra att jag går. Men det kan inte vara sant. Oskar. Oskar. Men är det verkligen du? Ja, jag kanske är lite slappare i skinnet. Ja, det är otroligt. Åh, Oskar, jag har tänkt på det så mycket under alla dessa år, så står du här framför mig. Vet ni vad det enda rätta vore just nu? Att ni gifter er? Gifter oss? Ja, ja men ni är ju inte unga direkt. Va? Det är väl lika bra att ta tjuren vid hornen. Va? Vad säger du, tölpen? Vad heter du? Skit i det. Och mor, nu när du har en så fin brudklänning och allt. Ja, vad tusan. Jag har ändå inget annat för mig. Åh, Oskar. Att bli lycklig står högst på min lista. Ja, detta är perfekt. Så tar den form, sagan om skönheten och odjuret. Pratar ut om oss två. Pax för att vara skönheten. Nej men pastorn, ni kunde inte kommit lägligare. Ni ska hålla en vigsel nu. Mm. Ska du gifta sig nu? Ja. Alltså nu? Ja. Nej, nej, nej. Först måste vi ha svensexa. Jaha. Nej, Alf, det hinner vi inte. Jo då, en kort en. Tjofaderittan, skål! Och så ska de klä av sig. Rut? Nej, för Sören, då blir det ju rutavdrag. Alf, du förstör det här. Kan du hålla truten? Ja, då, vad har du truten, Rut? Här är jag igen. Har ni saknat mig? Nej, jag tänkte väl det. Jag har tänkt lite. Ja, tänkt kanske man inte ska kalla det. Men jag sa ju nej, men jag menade ja. Så jag kan tänka mig och gifta mig om ni nu vill förstås. Vem är han? Det har talats lite om att vi skulle gifta oss. Nej. Bra svar. Tydligt. Man skulle inte kunna få lite mat istället. Det finns lite mat på en bricka inne i växthuset. Jaha, börja vigseln. Då tycker jag börjar vigseln. Men kära någon, jag har ju inte hunnit fria ordentligt än. Åh, gå ner på knä. Va? Åh gud, så romantiskt. Åh, allt ska vara så jävla romantiskt. Elsa, vill du gifta dig med mig? Fast jag inte har några pengar eller rena kläder eller någon häst. Ja, du har ingenting, vi förstår. Så har jag fortfarande ringen kvar sen jag fria första gången. Ja, jag har tittat på den varje kväll innan jag har gått och lagt mig. Så nu frågar jag dig, Elsa. Vill du gifta dig med mig? Ja, det är klart hon vill. Det är underbart, Oskar. Har du sparat den här i alla dessa år? Det är detta jag har längtat till i hela mitt liv. Och jag förstår det knappt, men nu är vi här och nu ska vi gifta oss. Varsågod. Kära kyrkefolk! Vi har idag samlats här i denna trädgård för att få uppleva vigseln. Tager du ja och puss? Ursäkta? Tager du denna och lovar denna kuckelimuck livet ut? Svårt kan det vara. Så. Tager, vad heter du? Oskar. Tager du Oskar, denna Elsa, till din äkta make och lovar... Ja. Nästa.
Elsa, tager du denna Oscar till din äkta make och lovar att vara honom trogen tills döden skiljer er åt? Nej. Ha? Ha? Varit i trotsåldern. Ja, det är väl klart att jag säger ja. Men då så, härmed förklarar jag er man och hustru. Oscar, du må kyssa brud. Då säger jag bara, störst av allt är kärleken. Ett fyrfalligt leve för brudparet, de lever hipp hipp. Ja, då har jag några saker jag skulle vilja säga. Först och främst så vill jag tacka för att ni visade mig era sämsta sidor. Gör mitt samvete lite lättare. I och med att mor nu har gift om sig, så enligt testamentet min far skrev, så tillfaller huset mig. Jag kommer nu att sälja huset och köpa en mycket fin Stockholmsvåning i Stockholm. Ja, jag vill ha bort er härifrån så fort som möjligt. Men Rut, så här kan du inte göra. Ja, man måste se om sitt eget hus först. Hoppsa, nu är detta mitt hus. Jag packar era saker och försvinn. Omedelbart. Stoppar i vackarna! Nu stoppar vi, nu stannar vi upp. Nu ska du lyssna jävligt noga på min hästa präst pest. Nu har du satt din sista predikan i förtädelandet, tått ditt sista halleluja frö, för nu har knallan varit i farten. Du ska inte tro att jag tolererar vad som helst, för det gör jag inte. Jag tolererar inte detta, men detta menar jag fast hos lindrande och slångrande, vad det nu betyder. Och även om Elsa inte ville gifta sig med mig så var jag ändå bäst. Och jag tänker inte dö än. Inte vad jag vet i alla fall. Eller jag är ganska skam, men ingenting har planerat. Men jag gör det! Då tänker jag inte att jag menar fast som pastor, nej. Jag tänker att jag menar en annan fast som pastor, då har pastor förstått. Är det någon här som förstår vad den mannen svamlar om? Ja, gör det. Jag kan berätta. Jag tror att alla här är intresserade av att höra vad jag har att säga. Kära församling. Vår käre pastor Stig Färg här handlar med svartsprit. Lögnare! Lögnare! Nu jävlar. Hur förklarar du all sprit som ligger nere i diket då? Vilken sprit? All sprit i kyrkan. Jag vet inte vad du pratar om. Kinekonkanen då, i dopfunten. Nonsens! Pastorn berättade för mig när jag var inne i växthuset att pastorn hade sprit i nattvardsvinet. Just det! Och som ni förstår så följer inte detta kyrkorådet på läppen. Nej, så de tog ett litet beslut. Och 1, 2, 3 här är beviset på att från och med klockan 3 idag så har pastor Stigberg förlorat sitt pastorämbete. Tick ut! Där fick du hästa präst pest. Du kan få den stolen och med. Den är inte hopfällbar. Den är trasig. Försök att bli om med den om du kan. Så går det när man jävlas med knallen. Om pastorn har mist sitt ämbete, då är inte vårt giftermål giltigt. Vänta nu, så kan det inte vara. Ja, men då kan vi ju bo här lyckligt ogifta istället. Oh, vilken bra idé, far. Eller vad säger du, Rut? Åh, jag är i helvetet! Ja, du bor ju i Stockholm. Vet ni vad? Jag vill aldrig mer se er. Nu far jag hem till Stockholm. I Stockholm! Tror du att det finns plats för en pastor i Stockholm, Stockholm? Kaffe någon? Ja, tack. Det vore gott nu på maten. Serveras kaffe där inne? Ja, men jag ska väl inte gå in där. Säg bara till om ni inte vill ha mig där, för det vill ni säkert inte. Här luktar det gott. Men det ändrar sig nog nu när jag går in. Oskar, vi går in vi också. Antingen dricker vi kaffe eller går vi och lägger oss. För något varmt vill jag ha i mig. Ja, det här blev en dag i Alfs smak.
Nu blir allt som vanligt igen. Allt kaffe! Kanske ska ha någonting till kaffet?